disk computer. Hej, på den sidan och på den sidan. Vad trevligt. Intuitive morning här. Och du ser också, va? Den där. Ja, Jakob kommer inte se dig för att jag måste stå på något sätt. Men det är okej, okay, det är okej. Sista gången du tog intuitive morning den här terminen var härligt. Eller var inte härligt, vi får se. Jag har ett tema som jag har funderat på. Vad kunde man vara glad för sommaren? Att vi upprepar sommaren igen. Så vi ska dubblera våra motiv som vi ser. Okej? Okay? Jag vill fråga dig, i den här gruppen har vi använt linjen ganska många gånger? Eller hur många gånger hade vi? Därför att nu har jag kanske blandat, men ni har jobbat med linjen, eller hur? Och ni älskar säkert färgen eller linjen. Kan någon säga, vem älskar linjen? Utgå från linjen? Ingen? Jaha. Vilket som. Okej, vilket som. Okej, men jag gör så här. Att det betyder att jag utgår från mig själv. För att jag tänkte, oftast har vi önskemål från grupper. Men den här gången kan jag... Upprepning. Vad är upprepning i livet? Vad är... Upprepning, när man upprepar någonting. Vi upprepar oss varje morgon när vi går upp och borstar tänderna, eller hur? Och vi är tjatiga när någonting inte passar, så upprepar vi. Men om vi vill ha någonting just intuitivt, vad är gynnsamt för oss att upprepa? Vad bygger upp oss att upprepa? Jag är nyfiken vad jag får här. För att när det är intuition, så det är väldigt viktigt att vi blir överraskade, eller vi behöver inte vara överraskande, men vi kan vara öppna för just detta som är inne i oss, som vi är inte medvetna om det. Jag vet att det är många gånger när vi målar så får vi processa efteråt. Man blir glad. Eller som jag hade sist, senaste gången, jag var tvungen att spela in en bit till. För att jag kunde inte släppa processen. Så var medvetna om det. Att när vi går i kreativiteten och lämnar det här, kan man säga, sinnevärlden. När vi tänker logiskt, så har vi en annan perspektiv. Vi har perspektiv som omfamnar förflutet, framtiden och nuet. Ur närvaro målar vi. Och närvaro är det våran existens. Så det är väldigt viktigt att komma ihåg. Och ha det i omfamning på ett positivt sätt. Vi är som vi är. Jag är som jag är. Jag kan inte förändra mig om jag inte önskar det. Och vi kan inte förändra andra. Det är no way. Eller hur? Några har försökt. Ja, men jag utgår från färgen. För att få just den här överraskande moment. Och varför har man de här teknikerna som oftast man hittar på mest tekniska överraskningar. Men jag vill att ni ska ha en trygghet i det när hur jag kommunicerar med mig själv. Va? Så den här att utgå från linjer eller utgå från färgfläckar kan man kalla. Det är väldigt, hur kan man säga? Det är en väldigt gynnsamt process. Ni sitter här runt mina tavlor. Och de är målade 37 år bara intuitivt. Och varenda gång är jag överraskad av processen. Och processen, du har målat ett tag nu. Så kommer du få din symbolik som du känner igen. Du kommer få vissa saker som du känner igen. Men vissa saker kan överraska dig. Men det är väldigt distinkt. Det kan vara liksom rörelse. Eller ett nytt motiv som jag fick i morse i min tavla som jag målade. Och kom ihåg det att det är resa inombords till dig själv och information till dig själv om dig själv. Till dig själv om dig själv. Vilka ord, ljud. Så jag gör ramen som vanligt. Och börjar som det första steget. När det gäller just, jag försöker flytta den lite till, att Jakob du ska se. Och jag ser att det syns på, på skärmen syns också. Det är faktiskt mycket intimt när vi har internet, ursäkta mig.
tyvärr som jag spelar. Men vi accepterar det. Det är såna tider. Okej. Okay. Så jag har min pensel. Jag ska möblera om lite grann. Och ta den här penseln som du passar dig fysiskt, kan man säga. Och det är viktigt att nu valde jag färgen och jag fick brunt i överflöd. Och det betyder att den vill vara här ordentligt. Det är värme, så när ni tar färger så ni kan kolla det, att det kan spruta ut. Därför att det var ganska varmt här. Vi får se hur många grader har vi. Jesus, jag berättar inte. 28, så vi har fin bastu. Men en sak, du ska lära dig när du kommer måla sen på sommaren, att man brukar måla vissa fält som är trygga, och vissa, man tar, brukar ta vissa färger som är trygga. Och jag ser att jag vill ha tryggheten, och det betyder att min trygghet är här. Måla med penseldrag, just i den här platsen, diagonalpenseldrag. Och när Alina är lite stressad eller någonting, så går jag här. Och som, jag är väldigt förvånad varför gul färg i det här stället. Men det här är den viktigaste moment i tavlan när man delar den så här kompositionsmässigt. Så här är det viktigaste information till mig själv och mig själv. Du behöver inte stirra det när du inte vill. Va? Men jag har det. Nu är jag trygg i mig, så jag kör. Och sen, jag fyller i just mina fält med mina. Och jag tänker så här, nu är det bli upprättning. Ja, det ska dubblera. Det blir äktenskap med någon färg. Och det kan vara tre som upprättning med tre gånger eller två. Men det ska bli upprättning. Ja. Och jag gillar måla på det viset. Och nu har jag lust att ta den här bruna. Det är ovanligt. Nej. Häftigt. Så jag är jätteglad. Och det blir horisontellt penseldrag. När du tar kortare penseldrag, därför när du tar den här penseldrag, så det finns inte så mycket information. Det är som en fin säng som du ska sova i. Men när du har kortare penseldrag så kommer du få fält med större fält med information. Så det är sån här tekniskt mässigt. Eftersom tapeten suger in så som man kan lägga till. Men det här var väldigt härligt. Ja, lugn färg. Vi får se om du, Sara, om du har påverkat mig med dina målarfärger. Ja, men vi är liksom enhet. Men jag gillar de här kontrasten, eller det är inga kontrasten så. Så jag målar så. Och när du gör så och sen målar du med detsamma, så kommer det inte bli plats. Den horisontella linjen, horisontell penseldrag och sen vertikalt. Så. Jag måste gå ifrån tavlan lite och krocka med kameran. Så tar vi här. Igen. Och jag börjar använda väldigt lugn penseldrag. Det är okej. Okay. Och tunt, så jag kan komma på de här färgerna på varandra. Det här inte gillar jag, det är som det. Och om jag inte gillar någonting så jag kan ta bort en del saker med pappret. Men ändå liksom det är redan fint. Vad lustigt att den här fyller så, den suger så mycket. Syns det bra i tvn? Okej, i tvn ser jag, Jesus. Då tar vi lite annan färg. Och vilken färg ska jag ta? Jag ska ta den här varma färgen. Nu igen. Ser du bra där på sidan? Okej. Okej, så. Så här får jag korta penseldrag. Och här har jag fått en profil, så jag ska ta bort den profilen för att den ska inte störa mig. Jag ska lägga till starkare brunt. Här. Och gå hela tiden intuitivt på den här fältet, kan man säga. Nu är det bättre, den suger åt sig mycket starkare. Men det blir vacker färg. Så, varma färger. Jag måste gå ifrån tavlan och se
om jag gillar det. Här ska jag göra så lite till. Så gå ifrån tavlan ofta. Så liksom du ska komma ihåg det. Och jag har inte lust att ta brunt eller blå. Och jag har lust att ta, vilken lust jag har att ta. Som gult igen. Okej, den här gula, citrongula. Uff. Nu ska vi lägga här lite. Liksom. Jag får varje gång ont i tänderna när jag målar med den. Men jag tog den. Och den är häftig här. Så som man kan få förena dem. Mm. Och nu ska jag våga bryta det här. Men jag ska våga bryta med den här vackra färgen. Olivgrön tror jag. Den heter så. Så. Mm. Och den här är tråkig här. Och då har vi det sista. Den här. Så, och sen tar vi det sista här. Wow! Jag bryter hela harmonin i tavlan. Vi ska se om jag kommer acceptera det i sin helhet. Så. Jag är tvungen att lägga till här lite. Jag kommer aldrig få den här färgen ren för att det finns inte ett vitt fält som ska lyfta upp det här. Så. Okej. Okay. Jag säger att för att inte förlänga dansen så, hoppsan, så ska jag ta och gå runt med tavlan. Jag ska titta i inspelningen här. Ja, vi kan kolla, vad ser jag här? Och det viktigaste är nu att jag lyfter upp ett motiv. En, liksom en del i. Och sen ska jag lösa problemet med upprepningen. Jag vänder mig från tavlan och kollar här. Det här rinner och jag gillar inte det. Så jag vänder igen. Det är en liten läxa för våran logiska tänkande. Det här är häftigt, men vad ser jag här? Och liksom jag ser bara rörelse. Jag ser ingen motiv. Bara rörelsen. Men andas Alina. Mm. Så här. Då går jag igen här. Mm. Jag ser en liten hund. Igen hund. Varför ser jag hundar egentligen? Ja, men liksom, det är den här symbolen för tryggheten. Va? Jag går ifrån. Och den här hade jag målat. Va? Hade jag målat den sidan? Just det. Mm. Och jag har hamnat i det här läget att, uppsam, att jag inte gillar något. Vad ska man göra då? Ni kommer ihåg det, va? Så vad kan jag göra nu eftersom jag inte gillar den här? Så jag tar blått och lägger till här. Uppsam. Och hamnade i röda färgen. Så. Liksom det är för mesigt. Så jag tar så här. Nu känns det bättre i kroppen. Så liksom jag gör en vända till. Så. Och nu ska jag kolla det. Det är någonting som saknades. Så går jag igen. Med. Nu syns det lite. Vänta. Då ska jag vända så. Och går ifrån. Eftersom jag pratar hela tiden så har jag ganska svårt att nå den delen inne i mig som ni ska nå väldigt snabbare när vi har processen. Va? Mm, det har jag här någonting. Den här rörelsen kan vara, det är blött tavla. Som vi ska se om jag klarar av att teckna med. Jag behåller den. Och då ser jag en profil. Och om jag lyfter den här profilen och gör om den att jag kommer gilla den. Så här är profilen. Så. Och vem är du? Och sen kan jag gå för den här. Den här profilen orsakar att jag ser kroppen här. Så liksom, ibland när du har problem att se helheten så kan du lyfta upp en del bara.
Du har liksom gjort så här, va? Jobbat ibland. Bara man fångar en liten sak och sen kan man berätta för sig själv. Och jag gillar henne. Eller är det han? Vi får se. Men om jag gör ögat. Så. Så den här personen ser på någonting här. Men vi får se. Därför att här har jag häftig frisyr. Och den gillar jag. Så det blir så här. Så liksom det är väldigt stort. Och så. Här är kroppen. Med sån här linjen. Halsen ska vara rakt. Så. Den här linjen är liksom, det är liksom flickans kropp. Och den vill jag inte ha. Jag måste anpassa. Men det är en liten flickans kropp. Så jag anpassar. Men plötsligt ser jag den här handen här. Den här rörelsen. Va? Så här hon kan ha fingrar här. Jag kan förkorta dem. Och här är det rörelse så här. Just det, nu ser jag. Så. Och vad gör du där? Du kan prata med motivet. Och jag kommer inte ta den här delen plötsligt. Jag kommer ha bara den här delen. Så det passar mig. Det som det växer. Och örat här. Och nu ska jag upprepa. Ha. Då får vi se hur ska jag upprepa det här. Men jag kan upprepa här. Jag ser det här. Upprepa. Det var så, så. Och jag upprepar människan. Men det blev inte. Det blev en man. Men jag har upprepat den. Och han kan ha en sån frisyr. Så. Och han kan titta. Här också. Så har vi upprepning. Oj, den gillar jag. Och intressant. Jag sa människor, det är typiskt hos mig. Och det är okej. Okay. Så. Och hon har någonting här i handen. Det var den här handen som jag hade sett. 1, 2, 3, 4. Så. Och han måste ju ha handen också här. Men då kommer vi ha den delen. Och jag kan roa mig. Uppsan! Jag bryter bara alla kolbitar. Så. Och sen har jag hans arm. Så. Och hur kan han att vi ska få. Just det var en upprepning. Och så här. Och vad gör de? Det bryr mig inte om. Där borta. Men. Jag kan göra så att få i tavlan hans hand. Så han får också här. Okej. Okay. Det var en upprepning. Och vad gör de? Kanske sjunger. Mm. Och här behöver jag. Vad behöver jag här? Jag behöver inte. Men det är någonting som saknas här. Mm. Vad saknas här? Då ska jag gå ut här. De passar mig, men hon kanske har handen här. Vi får se. Jag låter den vara. Och jag tog inte vitt. Men skulle du kunna hämta vitt färg? Hela burken? Vitt, ja. Burken. Ja. För att vi får se. Jag tror det, vi behöver nu lite täckande färg. Och jag tog bara alla färger som är lite raserande. Men jag kanske ordnar det. Tack så mycket, då kan du ställa här. Vi får se. Kanske jag ordnar det här så. Att jag kan måla. Ibland förbjuder jag mig att måla just vitt. Vi får se om jag förbjuder mig att måla vitt här. Så jag kan göra så här. Att jag lyfter upp honom som. Eftersom jag har just undermålning. Så han kommer synas bra. Vi får se. Oj, det var häftig effekt. Så här. Och henne kommer jag lyfta upp med någonting annat. Vi får se. Mm. Då gör jag, honom har jag gul. Och henne kommer jag ha. Hon är brun här. Men jag kan göra så här att hon blir indian. Eller, det spelar ingen roll om man kan säga vilken färg på människan är. Men hon blir lite mörkare. Och det fungerar väldigt bra. Häftigt. Då ska jag inte använda. Vi får se förresten. Så som jag.
Jag har använt orange eftersom det var brunt på, under, så det blev väldigt stor påverkan på hennes hud. Mm. Det är väldigt vackert. Och sen honom kan man liksom göra här lite grann också med den här färgen. Så liksom, just det, ni kan också leka att förbjuda aerotolvit färg eller täckande färg. Det är en resa i samarbete med själva motivet. Och då gör jag hennes hår den här färgen. Och jag behöver inte hans hår göra den här färgen. Jag preppar motivet, men de är inte tvillingar. De är levande, kan man säga, varelser, men jag har preppat. Och för mig det var förvånande att det kom en pojke där. Så liksom, det är en del av... Eller jag ska ta en annan pensel, lite större. Vi ser. Och vad ska jag göra nu som med hennes kläder? Eller när det gäller hennes händer och så kan jag liksom ta mina vita händer saknas. Men jag kan ta hennes hud är här i orange färg. Så jag tar den här. Och då vet jag att det är hennes kropp. Och sen kan jag lägga på de här färgerna. Vilken klänning ska hon ha? Hon ska ha en grön klänning. Så ska vi ha den färgen. Lite så här, va? Här liksom den är väldigt vacker grönt. Och den suger, tapeten suger så fruktansvärt mycket bra. Så här. Och här kan man liksom ha under. Och jag behöver inte ha, ibland gör jag så att mina målargrejer, som målarpersoner, till exempel här, de har olika färger och klänningar på den största tavlan, ni ska se, va? Så jag behöver inte följa som fånge, men jag kan göra lite mjukare här med färgen. Så att det blir en viss förlängning. Det beror på hur man lägger färgen. Så jag är nöjd med hennes kläder. Här är jag missnöjd med här, den här moment. Använder inte fortfarande vit. Vi får se. Men så här. Och vi får se här. Och honom. Om jag behåller honom så och sen jobbar med bakgrunden istället. Vänta, jag ska rätta till den här bara. Och här. Liksom, jag jobbar med bakgrunden nu. Liksom, det är spännande att jag behåller honom som han är. Och jobbar med bakgrunden. Och vilken bakgrund kan jag använda? Vill jag mörkna ner, liksom göra det mörkare eller vill jag göra ljusare? Intressant resa. Jag ska göra så här, ganska tufft. För att jag hade den här blåa så... Jag behåller honom som han är och han får ligga i en bädda i någon bakgrund som lyfter upp hans gestalt. Här, häftigt va? Och här kommer vi få här också. Så jag lägger den här blåa färgen ganska, ser de mig? Ser också. Det vore bra ibland om jag hade varit genomskinligt eller för att det syns, ja, det syns. Så testa det här om du kommer få liksom fina färger och låta den vara. Och sen kanske man kan bara liksom rätta till här. Mm. Det är alldeles fel färg. Jag ska ordna det om en stund. Och då fortsätter jag jobba här lite bit. Uppåt. Här. Och sen kommer jag avsluta. Någonstans. Vi får se. Jag hade målat hans ansikte. Så. Det är en lek med färg. Resa. När man har den här delen. Och sen mellan fingrarna. Så har jag hans gestalt. Testa det här. Det, är liksom det vänder upp och ner hela tankeprocess. Vi är så vana vid att fylla hela med grund, liksom motivet, men jag jobbar inte med grunden. Och det här behöver jag lägga till. För att den var lite för
anemisk. Så den här vill jag ha. Ja, då har vi liksom vändning och vi får se vad den här upprepningen ger pojken. Så. Och liksom det är ganska slarvigt målat, men ni förstår själva principen. Så här. Eller laserande. När vi jobbar med väldigt tunt, utan vitt, utan täckande, så blir det laserande och det syns väldigt bra. Jag går ifrån. Och det betyder att jag måste få den här delen också här. Då kommer det vara samman, liksom binder samman motivet. Så. Och vi får se hur det fungerar. Jag behöver inte måla hela ytan uppåt, men jag har skapat dem här. Och här liksom, det var alldeles för mycket. Vänta, vi ska se. Den här är för tunn. Här. Så ska vi kolla lite till. Att de passar ihop, så liksom därför det är bakom. Så jag går ifrån tavlan. Det gillar jag här. Och det betyder att jag måste liksom lägga till lite här för att det gröna kommer upp envist. Men jag vill inte ha det här grönt. Jag vill ha lite blått. Alltså vi ska se. Går ifrån. Och jag gillar den här luftiga hos honom. Och jag vill jag behålla den här där uppe? Vi får se. Ja, för att jag kan göra någonting till. Att jag kan ta den här färgen och lyfta upp här och få det gula försvinna i hoppsan. Han fick i näsan. Så. Att det blir mörkare bakgrund och de rör sig någonstans. Wow! Vilken stämning jag fick. Och den här ska jag göra lite mörkare. Och här behöver jag lite blått. Det ska vara liksom, på något sätt intuitivt igen känner jag att behov att den ska vara liksom, röra sig här. Men i så fall jag lägger här lite violett. Så när du kommer jobba med just bakgrunden eller fylla i de här motiven, så ojsan, nej men gråt inte här. Det här är inte klar än, vänta, så den delen också. Vad ska jag göra med den delen där uppe? Jag försöker kisa eller titta här, det är bekvämt. Ibland gör jag så här att jag tar foto på med mobilen eller tittar i spegel, då ser jag hur motivet ser ut. Så jag har felet, va? Så jag ska gå här och kolla nu. Jag vill ha det här ljusa på något sätt. Så jag behåller den, men jag ska lägga till. Och det var den här gröna som jag inte använde. Så den kan komma till ytan här. Vi får se om det kommer passa mig. Så liksom, det är bit för bit där vi liksom lägger runt om dem. Ska se om det passar mig nu. Och jag gillar tavlan och sen man har, som jag var så van vid att använda vitt de här alla när jag ville lyfta upp att här hade jag utmanat mig. Så det finns aldrig någon slump att man inte tar någon färg eller någon färg spottar ut på dig. Och sen om det blir lite grann här blir han för luftigt, han har som en underkropp, va? Så jag kan göra så här att jag tar den bruna som är hans, kan man säga, kropp och sen gör lite grann så, inte mycket. Och ibland målar jag just precis så på det viset att jag fyller eller rör inte vissa ytor som kommer direkt under målningen. Så, och sen kan jag liksom rensa här lite, eller jag behöver inte. Så jag ska gå liksom, så täcker dig. Hon är ganska mörk, den.
Och vad ska man göra när hon är för mörkt? Så kan jag ta den här gula lite och göra henne lite ljusare. Att hon har, jag tog i för mycket när jag målade henne ordentligt. Så hon kommer, som när hon torkar, så kommer vi bli väldigt harmonisk i hennes ansikte. Mm. Det blir bättre. Och sen hennes hals lite grann här. Så. Nu passar mig bättre. Jag behöver inte göra mer. Vänta här. Och över läppen. Så. Så hon är lite ljusare. Okej. Okay. Så här i upprepningen. Häftigt tema, va? Har ni några frågor? Eller ska vi stänga av först? Okej. Okay. Då stänger vi av recording. Just det. Till er som tittar på det här. Gör uppgiften på det viset att du kommer få upprepa motivet. Och sen hoppas du kommer trivas med det. Bli överraskad.